allihopa, idag ska vi öppna Hiccups adventskalender. Och jag är ganska glad, ni vet att jag älskar Hiccup. Och jag är så glad när Vilma skrev i veckan och bara, kan jag skicka den till dig tidigt? Och jag bara, absolutely. So exciting, ni vet att jag älskar Hiccup och har älskat Hiccup väldigt många år. I'm very excited. Som ni hör, jag är inte i närheten av friskare än. Och jag hade tänkt att vara ledig egentligen idag och imorgon i alla fall och se om jag blev piggare. Men så kom den här idag och jag bara, fuck it, får skita det. Får väl bli frisk en annan dag. För att vi måste öppna Hiccups adventskalender. Jag vet inte exakt när det här släpps, för jag minns inte vad det stod på Instagram. Jag tror att det var snart den 10:e, det borde alltså vara på måndag. Jag lämnar en reklamlänk till Hiccup här redan nedanför nu. Men den finns inte att köpa än. Så gå jättegärna via mina reklamlänk när ni bestämmer er för att köpa. Om jag inte missminner så kostar den 1799. Och det ska tydligen vara mer eller mindre bara fullstorlekar den här. Alltså jag är så taggad. Jag är så taggad på den här. Så jävla taggad. Som sagt, jag uppdaterar min reklamlänk när det finns att köpa nedanför i videon. Jag kommer också påminna er på min Instagram. Nu så öppnar vi den här. Ni får be om ursäkt för hostandet, snörvlandet. Jag har min vattenflaska här. Och jag tänker att vi helt enkelt hoppar in i den här videon. Alltså för det första så kommer den i en sån här låda. Så tänker man, lite tråkigt. Det är det första man tänker. Sen öppnar jag den här. Först ligger en liten sån här här. Men alltså nu ska ni få se det finaste jag sett i mitt liv. Kolla! Vad fin den är! Alltså om ni inte vet det, om ni inte följer Vilma på sociala medier och så gör ju hon, eller gör hon, så åker hon väldigt mycket. Alltså de åker skidor och snowboard och sånt. Alltså det är mycket snö i bilden så att säga. Och det är verkligen on brand och den är så fin, den ser lite så här retroig ut. Jag är så taggad. Jag har flera stycken videor på min kanal, en relativt ny, jag säger senaste året, det får väl vara relativt ny. Där jag gör en recension av allting som Hiccup någonsin har släppt. Eller som jag någonsin har testat från Hiccup, vilket är typ allting. Och så har de givetvis släppt mer saker senaste åren. Och de har jag ofta gjort separata video på. Jag tycker att Hiccup är ett jättebra märke som Emil och Vilma har liksom drivit, tagit fram och drivit. So I'm very excited for them och for us. Så vi tar lite vatten. Hoppas att ni får en supertrevlig helg. Alla de videorna för övrigt som jag spelade in igår då för att jag skulle kunna vara ledig nu, de kommer här på löpande band de närmaste dagarna. Så oroa er inte att min sjukdom ska ta över. Jag ska lyckas vila efter den här videon, men we'll see. Låt oss hoppa in i, det här är första videon förresten som jag spelar in. Ser jag nådde 100 000 prenumeranter. Tack så jättemycket allihopa. Vi ska göra någonting, jag funderar på om jag bara är pigg i helgen, att vi kör någon typ av live, lite så här bara häng, dricka ett glas champagne ihop, ni fattar. Vi får se, det beror lite på hur jag mår. Men tack så mycket, I'm so excited. Låt oss öppna nu, lucka nummer 1 i den här är här. Oh, I'm so excited. I lucka nummer 1 så har vi, vi har Hiccups setting spray. Jag kommer sätta tillbaka dem här förresten, för att jag vill sen vända på dem. Nu kommer jag sätta i dem åt fel håll så att jag ser vilka jag har öppnat. Men jag vill kunna vända den sen så att jag får visa hur fin den är. Men alltså, älskar Hiccups setting spray. Det är en jättebra setting spray. Perfekt, min är faktiskt slut sen några veckor tillbaka. Ja, någon månad tillbaka kanske. Juli tror jag att den tog slut i. Super, juli, det är för fan flera månader sedan. Det är oktober nu, det är långt, det är på oktober. Ja, skitsamma, jag ska släppa det nu. Skitbra setting spray, alltså verkligen en grym setting spray. Jättekul att vi får en sån fullstorlek. Very exciting. Som jag förstod det som så är majoriteten av grejerna i den här fullstorlek. Det gör mig glad, jag ser fan inte två. Jag gissar att han är, nu gissar jag bara högt och lågt. Jag måste ha någonting att peta med innan jag sliter av en nagel. Jag tror att de här nere är smink. För att de är lite mindre liksom. Yes, I was right the first time. I alla fall. Det här är Dewy Lips Velvet Gloss. Och det är i min favoritfärg, Toasted Apricot. Jag har alla de här. Jag köpte alla när de släpptes. For my own monies. Och de är jättetrevliga. Det här är nummer 03. Jag vet fortfarande inte varför de har döpt den här till Toasted Apricot. För det första så är den här knappt varm på mig. Alltså jag har en ganska neutral läpp på mig idag. Lite åt det varmare hållet, eller det drar fram väldigt varmt för att det är så mycket grönt. Och den här är nästan kall på mig. Så jag vet inte vad apricot, men det spelar ingen roll. Den här är skitfin. Formulan är typ som ett högpigmenterat gloss. Jättebekväm, väldigt återfuktande. Älskar. Jättebra produkt. Okej, två riktiga vinnare ifrån Hiccup hittills. Jag ska bara hoppa bort så jag kan snurra på min, jag har en sån här snurrstol vet ni, så jag kan snurra lite enklare. Lucka nummer 3. Åh, vad
Okej. Sen har vi en av deras första hudvårdsprodukter som de släppte. Och det är Hiccups Hydra Hyaluronic 24 Hour Dream Cream. Det är en mediumrik kräm skulle jag säga. Den är inte direkt lätt och gelig, men den är inte heller dunderfet. Väldigt bra för en normal hud eller kombination, kanske till och med oljig eftersom det är en kvälls- eller nattkräm. Väldigt härlig, väldigt återfuktande. Jag som är snustorr, och då menar jag är inte lite torr, jag är inte bara, du vet, så att det kan bli lite småkrast ibland. Jag är snustorr, jag producerar inte en droppe olja själv, och då tycker inte jag att den här är riktigt tillräckligt. Jag har faktiskt använt den här som en dagkräm, och det har funkat bra. Så jag gillar den här, men jag tror definitivt att det är mer för en ett normal, om man inte liksom drar så mycket åt ett håll, eller kanske lite mer åt det oljiga hållet. But it's nice. Älskar förpackningarna på Hiccups grejer också. Alla har superhög kvalitet, och pumparna framförallt är goals. Jag har gått igenom ganska mycket Hicca-produkter, och pumparna funkar på alla produkter rakt igenom, vilket gör mig mycket glad. Okej, den börjar jag i alla fall med 3 fullstorlekar, och det gör mig glad. I lucka nummer 4 så har vi den matchande läpppennan. Jag tänkte säga att det är den jag på mig idag, men det var den jag hade på mig igår. Nu vet inte jag vilken video det blir då. Vad spelade jag in igår? Jag tänkte om ni ville se hur den ser ut. Men gud, varför kan jag inte få stoppa in den här igen? Det här är i alla fall Mad Precision Lip Pencil i Toasted Apricot. De här är skitbra också, svinbra. Jag undrar om inte läppprodukterna är mitt favorit sminksläpp ifrån Hiccup. Jag gillade ögonskuggspaletten, det är bara lite, den är lite för, som ni ser, jag gillar den här typen av färg. Det blir liksom inte att jag sträcker mig svinmycket åt den lite mer neutrala paletten. Nej men fan, jag undrar om inte läppprodukterna är min favorit. Jag gillar också verkligen att det är liksom en träpenna, sjukt snygg design på dem, alltså verkligen. Och kvaliteten är svinbra. Bästa färgen, älskar Toasted Apricot. Svinfin färg. Där är 5. Låt oss öppna luckan nummer 5. Den var tung, jag älskar. En favorit ifrån Hiccup till. Det märks att de har lagt i deras absolut bästsäljare, eller det är sånt som folk älskar. Den här är genibra. Det här är deras It's All Clear Cleansing Gel, och det är precis som det låter, en rengörande rengöring till ansiktet. Och den här ska egentligen vara för typ en lite mer oljig hud, men min hud älskar den här. Jag tycker att alltså man blir så ren. Det här är en av mina absoluta favoriter i duschen. Fast man kanske inte ska tvätta ansiktet i duschen lite hårt. Alltså det är mycket värme, mycket, du vet, så. Men skitsamma, den är ljuvlig. Den är ljuvlig, jag tycker inte att den är ett dugg uttorkande. Jag gillar den jättemycket. Skitkul! Jag har ju typ vi börjar ju få en hel rutin här liksom. Jag gissar ju då att det kommer fortsätta att vara sminkprodukter här nere. Jag vet ju inte om det stämmer. Men jag tror ju det. Det är min gissning. Sedan har vi ytterligare en Mad Precision Lip Pencil i Pink Marshmallow som är nummer 1. Det är deras mest rosa. Den är riktigt så bubblegum rosa. Bli inte rädda för det. Det är jättefint med en jätterosa läpppenna och typ ett lite, vad ska man säga, neutralare läppstift eller så uppe på. Eller tvärtom, lägg det neutrala läppstiftet först och sen liksom shadar ni in lite rosa. Sjukt fint. Och formulan som sagt på de här läpppennorna är magnifika, så ni kommer verkligen gilla dem. De är riktigt bra. Nu ska vi se här. Ska bara stoppa dem här till 12. Det är för att jag vill kunna sätta tillbaka dem sen, den var så himla fin. Så jag vill kunna ta ett foto på den sen, så jag kommer ihåg hur fin den var. Oj, vad var det då? Var det? Jag måste dra ut den igen. Det var 6 eller förresten? 6 va? 7? Han är jättestor. Nej, tråkigt. Okej, någon typ av utfyllnad kan vi väl ändå acceptera. Jag bara förväntade mig att de största luckorna skulle vara de roligaste. Det var det inte, det är hårbandet. Alltså, är det någonting, alltså det är deras hårband som funkar jättebra. Det är inte så, jag bara tycker att det är tråkigt. Men, ska det vara någon utfyllnad så är det bra att det är användbara utfyllnader. Och, här är en nice produkt. Man behöver ju hålla bort håret i regel liksom. Så jag är okej med det, måste jag säga. Lucka nummer 8. Åh, masken.
Den här vet jag att jättemånga tycker om. Jag är inte en av dem. Man kan inte älska allting från ett märke oavsett hur mycket jag älskar Hiccup. Men det här är deras Aquatic Relief Purifying Mud Mask. Jag tror att det finns en video eller en Instagram. Den här släpptes i alla fall. Nej, på Instagram tror jag. Så gjorde jag ett test av den här. Och den här har ni säkert sett på sociala medier för den är turkos. Alltså den är så snygg. Oh! Och det är alltså en djuprengörande mud mask och någonting i den. Fick min hud att blossa satan. För jävla vilken allergisk reaktion jag fick av den här. Det är inte produktens fel. Det är inte Hiccups fel utan de kan ju inte veta vad jag är allergisk mot. Och någonting i den här var inte bra på min hud. Det är en väldigt, väldigt exfolierande produkt med PHA och BHA. Tror jag det är. Jag ser inte, det är så mycket text på den här sidan. Men jag tror att det är BHA och PHA. Och var lite försiktiga. Har det inte på för länge första gången. Använd den inte för ofta. Så tror jag att du kommer tycka jättemycket om den. Jag vet att det är jättemånga som gör det. Så var bara lite försiktiga med den. Och om du är väldigt, väldigt ung så kanske. Med liksom när din vuxen i närheten. Kanske. Lucka nummer 9. Det här är en pensel. Och det är maskpenseln. Jag har fått facial maskpenseln. Som är jättebra. Jag har 2 sådana här. Jag använder dem all the time. Perfekt till masken ju. Jag hoppas att vi får någon mer pensel. För att Hiccups penslar är ju magnifika. Har ni inte testat Hiccups penslar så borde ni göra det. Och jag kan också säga det. Ska ni ha en bra julklapp till syrran, mamma, bästa kompisen, brorsan kanske om han gillar smink, vem som helst i din närhet som sminkar sig, så är ett penselkit från Hiccup en perfekt jävla julklapp. Facial masken i alla fall, eller brushen, vilket känns ok. Jag slängde iväg rengöringen där borta åt Fanders. Det är... Stoppa tillbaks den här dag. Fuska inte nu. Fuska inte nu. Jag ska bara se här om jag kan få ner dem här igen. Som de var. Så. Nej, nu har jag tappat bort mig. Var det 10? Nej, 10 är här. Så det var det 9. Jag satt nu och tänkte en stund. Nu nästa är 10. Därför trodde jag det var 10. I lucka nummer 10. Så har vi deras bron utan soldroppar. Vet ni vad? Jag har faktiskt inte testat dem här än. Jag har dem hemma. Jag fick dem utav Hiccup på lanseringen. Jag tittar på dem emellanåt. Men... Alltså jag hade så mycket brun utan sol att testa i somras. Och sen har jag liksom inte hunnit. Jag ska definitivt testa de här. De verkar ganska omtyckta. Men jag kan inte svara på det. Jag har inte testat dem. Men jag kommer definitivt göra det nu i höst. Vinter. Så give me a break. And I will do it. Och sedan har vi i lucka nummer 11. Hiccups. Alltså det gör ingenting att jag lägger dem lite på fel ställe så här. Alltså om jag ska få in dem någon gång. Men... ska fixa till det sen. Det här är i alla fall Hiccups Makeup Brush Cleanser. Jag tycker, jag har lite problem med företag. Jag vet inte om Hiccup gör så jag ska inte säga om Hiccup. Att man marknadsför det här som en brush cleanser. För det tycker inte jag. Eller jo, det vet jag ju att Hiccup gör. Men jag vet inte hur de marknadsför det. Men det här är för mig. Tänk att jag är utbildad makeupartist. Jag vet precis allting om hygien när det kommer till smink och skönhet. Det här är en snabb rengöring för personligt bruk. Inte en djuprengöring. Det man gör är att man antingen sprutar på borsten och torkar av den på något. Eller sprutar på en handduk och torkar borsten i handduken. Personlig preferens. Borstarna blir... Okej, jag fick världens hostattack. Men det jag skulle säga om Hiccups Makeup Brush Cleanser är att tänk att det är skillnaden mellan att tvätta händerna och sprita händerna. Det är precis samma sak med den här. Med det sagt så är en sån här produkt svinbra. Och ett jättebra sätt att få bort tillfälliga bakterier typ när man är iväg och typ sånt. Perfekt av sin sminkväska. Men bara för att ni har en sån här djuprengör era borstar, i alla fall ibland hörni. Den är skitbra, men Hiccup, vi vill också ha en svinbra hård rengöringstvål. Fixa det till oss. Okej, bra. Nu fortsätter vi. Nu tappade jag bort mig då eftersom jag var borta lite senare. Det måste vara 12:an det är dags för då, eller? I 12:an så är det en pensel. Och det är... det är short shading. Älskar short shading. Oj, det låg en liten plastmupp här i. Det är alltså short shading. Den är... inte kompakt utan den är ganska fluffig. Men den är liten, den är perfekt. Jag har faktiskt använt en sån här idag. Jag tog givetvis bort de smutsiga penslarna. För att packa på det här gröna liksom i ytterkanten. Och
perfekt i alla fall att packa på saker, blända mindre områden, sminka under ögonen och sånt. Svinbra, älskar, ett absolut måste med en sån här typ av pensel i sitt lilla kit. I love that for us. Var det 12? Ja, det är 13. Och 13 så har vi, åh, det här måste ju vara deras absolut bästsäljande hudvårdsprodukt, eller? Jag gissar bara, jag har ingen aning. Men jag kan ju tänka mig att Honey Glow Priming Moisturizer. Finns ju två färger. Jag tror att jag har den andra här, jag använder den. Nej, jag hade den ljusa här nu. Som ni ser, jag älskar denna. De har en mörkare som är skitfin. Jag brukar använda den. Alltså den är inte, de här är inte så jättehög pigmenterade, så att de flesta hudtonerna kommer att kunna använda båda färgerna. Men jag brukar använda den mörkare i foundations som är lite för ljusa. Det ger en skitfin lyster, skerar ut dem lite grann så att det inte blir lika mycket täckning, och mörkar då upp den lite för att den har en mörkare. Den här är svinbra, älskar denna. Super mycket lyster, går också att använda bara som en helt vanlig dagkräm, men också som en primer liksom. Hiccup. Jag hoppas att det kommer något, du vet, så här riktigt bra. Alltså det är jättebra hittills. Vi har bara fullstorlekar, eller? Och en utfyllnad. Alltså pannbandet, det är riktigt bra. På ungefär halvvägs. Så I think we are excited. Men jag hoppas att den fortsätter så här bra. Lucka nummer 14, den är lite tyngre. Här har vi ett lipgloss igen då. Pink Marshmallow. Samma läpparna som vi fick då, den här riktigt, riktigt rosa. Har vi också fått då i läppglanset. Och den ser läskig ut, men oroa er inte. Den är inte superläskig. Jag har använt den supermånga gånger. Det är ett väldigt, de är pigmenterade läppglansen. Men ni börjar av med typ som jag pratade om innan. Att man kan köra åt lite olika håll. Och skitbra. Alltså formulan är magnifik. Jag tror att det finns 5 totalt. Och toasted apricot. Alltså jag, min penna är halvtom. Eller halvslut. Jag är jätteglad att jag fick en ny den här. Så, ja, svinbra i alla fall. I lucka nummer 15. Åh, ultrasensitive gel to milk cleanser. Skillnaden då på den cleansen som jag fick förut och den här är att den här smälter på huden på ett lite annat sätt. Och blir en mjölk när vatten kommer till, så den smälter bort väldigt fint. Den är också lite fetare i sin konsistens. Den är från normal till torr till känslig hud. Och jag håller verkligen med, det är en väldigt, väldigt mild och snäll rengöring. Jag föredrar gelrengöringen, men det är också, ja du vet, jag har så mycket smink och sånt på mig. Du vet, jag gillar en ordentlig rengöring, men det får inte torka ut huden och det är absolut inte ultrasensitiv. It is really, really nicely. I like it a lot. Som sagt, jag har en full recension på alla Hiccups hudvårdsprodukter och så. Om ni vill se mer av mina tankar. These are just initial thoughts. I lucka nummer 16 så har vi niacinamid serumet, eller? Otroligt populärt. Återigen, jag brukar prata om niacinamid ganska mycket i kalendern och det är en väldigt populär ingrediens. Det här är inte min favoritprodukt från Hiccup, men jag har fått så många av mina favoriter. Det här är deras niacinamid serum som jag tror att det är många älskar. Alltså jag brukar höra det lätt varje gång jag säger det, bara, det här är inte riktigt min favorit. Sorry, tar jag sen. Så är ni så många som bara, va? Det här är svinbra. Niacinamid är en riktigt bra ingrediens. Det är en ingrediens som håller huden elastisk, jämnar ut huden, stärker hudbarriären. Så väldigt bra på väldigt många olika sätt. Det brukar i regel också, tycker jag, jobba ganska mycket mot rodnad. Och nästan alla niacinamid serum som jag någonsin har testat är också ganska återfuktande. Och det är den här också. Tyvärr så får jag små, små texturgrejer utav den här. Jag kan få det av en del niacinamidprodukter. Det är återigen, jag tror, jag har dock inte fått det verifierat, att det är en liten allergisk reaktion. Inget så här galet som jag fick utav ansiktsmasken. Men så att jag tror att det ligger hos mig och inte serumet. Jätteomtyckt, bara inte min grej. Allt kan inte vara min grej, det är bara så. Nu är den här stora igen då. Den är inte heller så tung. Nej, okej. Alltså jag ursäktar er, men jag samtidigt så, nästa gång så kan ni bara skippa de här grejerna, hörni. Det här är Hiccups handduk. Det är jättebra att ha såna här små handdukar till att tvätta av sminket så med, eller torka ansiktet med. Men jag tycker att det är lite tråkigt, jag vet inte hur många av er som bryr er heller. Med det sagt så är det ju jättegulligt med Hiccup-loggan på.
Jag har redan några sådana här. Jag brukar få det med när vi har fått PR-utskick och så. För jag har fått lite av hiccup, absolut inte allting som jag har testat. Men väldigt mycket har jag fått utifrån hiccup tidigare. Och jag har obviously fått den här kalendern av hiccup. Men okej, utfyllnad, men still utfyllnad. Och det är alldeles för mycket fullstorlekar för att jag ska kunna gnälla över det. Jag vill bara visa att jag är ledsen. Jag vill ha stora saker. I lucka nummer 18 då. Och får vi för stor kök då. Åh, det här är en av deras relativt nyaste produkter. Det är Radiance Reboot Exfoliating Peeling. Det är en gel exfoliering. Och det är inte alls länge sedan jag testade den här för första gången. Och den här släpptes samtidigt som brun utan soldropparna. Kanske i somras någon gång kanske. Och jag hann inte testa den, men jag började testa den för kanske några veckor sedan här. Och den är faktiskt jättehärlig. Det är BHA i den. Och små aprikoskärnor. Jag är lite rädd för att använda såna här. För att kärnor kan vara lite vassa. Även om inte vi ser det. Det känns inte vass när vi har så här. Så kan de vara vassa och skapa som små micro tears i huden. Alltså det kan bli som små mikroskop. Små liksom sår i huden. Och det är inte jättebra. Men jag vet också att det är väldigt många som gillar fysiska exfolieringar. Och jag är en sån person som gör det. Och jag gillar den här. Man kan också, om man inte vill skrubba för mycket, då lägga på den, låta den sitta och låta BHA göra sitt. Och det är nog så jag mest har använt den. Jag har lagt på liksom ett tunt lager, inte som en mask liksom. Låtit det sitta lite medan jag typ borstar tänderna eller så. Och sen tvättat av den med en liten handduk eller bara så här liksom. Och det har funkat asbra. Så jag gillar den. Men är lite rädd för såna här typer av produkter som har kärnor i sig. För att jag kan inte se om jag får minisår liksom. Förstår ni? Nu har jag lock för öronen. Man får absolut inte göra så, har jag lärt mig. Ni har lärt mig då. 19 är det dags för. Pensel, vilken? Vad är min absoluta favoritficka produkt? Snälla, ni som har sett mig, vet ni hur många gånger jag har länkat den här på min story eller? The amount of times. Det här är min absoluta. Ni vet att jag älskar Flair, jag älskar Sigma, jag älskar LO Cosmetics penslar. Pratar om alla dessa väldigt mycket. Men den här penseln är, och den här backen kommer jag dö på. Det här är den bästa platta penseln för cut creases, packa på skuggor, allting som behövs, en väldigt platt och bra pensel. Den här är bäst. Den heter 116 Intense Shade. Och alltså, nu typ alla mina penslar är skitiga. För att jag har inte hunnit tvätta dem nu när jag har varit sjuk. Men the amount av såna här jag har. Jag tror att jag har 10 eller 11 stycken. Absolut ljuvlig pensel. Bästa. Alltså inget annat kommer ens i närheten. Behöver ni en platt pensel, ni vill testa att göra cut creases, ni tycker att det är svårt, det blir inte bra när ni packar på skimmer och sånt. This is it. This is what you saknar, så att säga. Skitbra. Love it. 20. Mascara. Vi har fått Hiccups Mad Definition Mascara i Intense Black. Jag har testat Hiccups mascara, men om jag ska vara helt ärlig så minns jag typ inte ens vad jag tyckte. Jag kanske pratar om den i min recension på hela märket, men minns faktiskt inte. Det är ganska länge sedan. Jag testade den när den släpptes och sen så använde jag upp den. Vilket, jag vet att jag använde upp den för att jag pratat om den i en empties en gång. Men jag minns inte. Och det är väldigt ovanligt. Men det tyder i alla fall på, eftersom jag använde upp den, att jag i alla fall tyckte om den, men jag kan inte säga mer än så. Så jättefin i alla fall förpackning. Jag kanske ska testa den igen så jag kan bilda mig en åsikt igen. Very excited, also full size. Everything is full size, makes me very happy. 21. Det är inte många kalendrar vi har öppnat med så här många. Är det highlighter? Är det highlighter? Oj, oj förlåt. Alltså du måste, chilla, jag har fönstret öppet. Grannarna lär ju undra vad fan jag jobbar med. Det lyser här inne med 60 studiolampor varje dag och jag sitter här och skriker och hejar på. My goodness, hörni. Det här är i alla fall tapered blush. Jag brukar kalla den highlighter penseln för att jag älskar den här som highlighter. Den är jättefin som blush brush. Den är också jättefin till contour. Jag kan använda den här på mitt ansikte, för den här ska jag 100% bara. Nej men alltså, jag älskar den som blush, jag älskar den som highlighter, jag älskar den som contour. Helt ljuvlig. Ljuvlig, hörni.
Tre fantastiska penslar har de valt. Nu tror inte jag att det är fler penslar i de här tre. Tre ljuvliga penslar. Jag önskar att de hade slängt i två penslar till. Istället för de här små handdukarna. Men det här är fan en full pot, den här kalendern alltså. I'm calling it now. Lucka nummer 22. Åh, det här är också från Hiccups första släpp. Jag är fortfarande lite fundersam över den här produkten, men jag tyckte väldigt bra om den. Det här är alltså deras micellär toner. Och för er som har följt mig ett tag, och vi har, alltså den här liksom frågan svarar jag på väldigt ofta. Det är, vad är det för skillnad på micellärvatten och toner? Det är två helt skilda saker. Ett micellärvatten är en rengöring som suger ut smuts ur huden. Och en toner är någonting som ska sjunka in i huden för att förbereda huden, återställa pH-värde, bla bla bla. Och det här är en hybrid mellan det. Det står så här exakt. Återfuktande micellärvatten och toner i ett. Som rengör, lugnar och hjälper till att återställa hudens pH-balans. Högmolekylära hyaluronsyra ger huden intensiv fukt. Sedan niacinamid och salicylsyra verkar porsammandragande. Passar alla hudtyper. Och den är fan bra. Men jag är så förvirrad. För att, alltså ett micellärvatten är ju gjort för att ligga kvar på huden. Men jag vill inte ha 2 liter vatten kvar som ligger på min hud. Men jag har inte haft några problem med den här. Funkat skitbra. Nej men det här är fan bra alltså, den är riktigt bra. Jag chockade över det. Jag trodde verkligen inte när jag testade den första gången att jag skulle tycka om den. Men I really did. I think it's really nice. 23. Visst. Oh, det är deras Moisture Release Face Mist. Och det här är till skillnad ifrån Las Setting Sprayos, så är det en återfuktande mist som du kan spraya på dig hur ofta du vill, med makeup, under makeup, över makeup. Supertrevlig vid datorn när du ska fräscha upp dig, allting. Skittrevlig misten också. Älskar setting sprayen, men jag tycker att den återfuktande misten är riktigt bra. Nu är det någon som är jättearg utanför. Woof woof. Sista luckan då hörni. Det är något tungt i alla fall. Den här har jag faktiskt inte testat. Okej, i sista luckan. Jag vet inte ens om jag har. Jag har nog inte köpt den. Och jag tror inte att jag har fått den från Hiccup heller. Alltså som sagt, jag får inte allt från Hiccup. En del, och en del inte. Ibland hinner jag för att köpa och så. Men ni fattar. Men, det här är i alla fall Golden Shimmer Glow Mist. Och det är alltså en mist som har jättemycket lister i sig. Som du typ ska lägga på kroppen och smörja ut. And I have not tried it. Fast Absorbing Shimmer Mist. Oj vad gott den luktar. Okej, okay, I'm excited. Har Hiccup gjort en bra kalender? Fuck yes. Har Hiccup gjort årets bästa kalender? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker att det är en jättebra kalender. Jag har i stort sett ingenting att gnälla över. Jag kan inte gnälla över 2 stycken utfyllnader. Det är inte ens utfyllnader tycker jag. Om jag ska vara ärlig. Utan det här är ju, det här är 2 bra produkter liksom. Så. Men det är bra. Det är bra. Vad hade jag gjort annorlunda? Jag hade nog skippat en av de här produkterna. Kanske handduken. Och lagt i deras ögonskuggspalett. Jag tror att folk hade älskat det. Alternativt, det bästa tror jag hade varit om man hade gjort en ögonskuggspalett eller 4 eller 3 eller någonting för den här kalendern. Det hade folk älskat. Massor av deras ordinarie sortiment och en liksom så här, this is for you. Det hade jag älskat och jag tror att folk hade älskat det. Men överlag alltså, jag har inget att gnälla över. Det är lite smink, vi har en fullstorlek mascara, vi har lite penslar, vi har några av de bästa penslarna. Nej men vi har liksom lite utav allt i den här kalendern och jag tycker att de har gjort en jävligt fin första kalender. Ja den är lite dyrare men Hiccups produkter är inte dyra, absolut inte dyra men inte heller tvärbilliga. Så att jag tycker att den är rimligt prissatt, bra produkter. Vill man testa Hiccup, man är ny på Hiccup, då tycker jag definitivt att ni ska köpa den här kalendern. Och jag kan säga att det här är en fantastisk julklapp eller alltså gåva till någon som gillar Vilma eller gillar Hiccup eller vill testa Hiccup och så. Skitkul. Tack så jättemycket för att ni skickade den här till mig tidigt. Supertacksam över det. Jag lämnar som sagt en reklamlänk här nedanför till Hiccup som vanligt. Och jag uppdaterar också där när kalendern finns att köpa. Titta på deras Instagram, men jag är ganska säker på att det var den 10:e, så alltså på måndag. Jag kan ha fel, titta det. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Så syns vi igen snart. Hejdå.